Tackar vi hotellet Umeå och det är skönt att se lite moln. Men nu kommer vi aldrig definitivt mer vara här igen. Här startade jagarna igår när vi hade direktsändning i den stora tablå-tvn. Och det var spännande och vi tackar för rösterna. Verkligen. Skönt att vara kvar och nu ska vi försöka ge allt här nu då. Nu vet vi att vi har... Vi visste ju inte det innan, men nu vet vi att folk, det finns några som gillar oss lite eftersom de röstade. Det gillar vi. Och det gillar ju vi, och vi gillar ju er. Och nu ska vi till Övik och vi behöver er hjälp. Där och dit. Bra, Björn.